Har du haft en skön promenad, Daniel? Det tror jag säkert. Men vad är det där? Jaha, hundis. Det verkar som vi har två dörrvaktshundar idag. Vad säger de om det? Säg hej då, bovar. Hundis liv bestod inte bara av att leka och ha roligt. Det hjälpte om man var avlång och låg i det här jobbet. Tack så mycket. Titta, Daniel. Hundis hittade en boll. Duktig vovve. Nicky ville också vara en duktig vovve. Precis som hans nya hjälte, Hundis. Jag håller hissen, tack. Och nu fick han chansen. Men att plocka upp saker med munnen var svårare än det såg ut. Det är en bebis, va? Hej, bebis. Tack, det är en hund, va? Tack, hunden. Hundis trodde inte sina ögon. Alla visste att hundar uppförde sig värdigare än så där. Att vara hund var ett hårt arbete. Titta bara så trött Hundis blev. Paketleverans. Ser viktigt ut. Vi levererar det med detsamma. Kom nu, dörrvaktshundar. Oj då. Hörrni, det verkar som vi har fastnat. Det är lugnt, Hundis. Vi kan fixa det här. Jag trycker på larmet. Oj då. Det finns bara en väg ut. Vi behöver en apa som kan klättra upp. Hallå! Du har varit en så bra hund, Nicke, att jag nästan glömde att du är en apa. Nicke hade nästan också glömt att han var en apa. Det fanns saker som apor kunde göra bättre än alla andra. Hallå, jag vill anmäla en hiss som har fastnat. Och det bästa av allt, Nicke behövde inte ens tänka efter hur man gjorde när man var en apa. Han gjorde det naturligt. En ficklampa. Tack, Nicke. Och en flaska vatten. Och kuddar. Och en radio. Att vara apa var ibland det bästa man kunde vara i hela världen. Tack, Nicke. Till och med Hundis tyckte att Nicke var fantastisk. Han kanske skulle kunna bli en bra hund. En vacker dag. Men Nicke ville inte vara hund och mer. Allt han ville göra var att ta ett bad. Borsta sina tänder. Och gå och lägga sig i sitt nystädade fina rum. Vad finns det mer som kan få en sköldpadda att känna sig som hemma i ett badkar? Grodor! Ohoj, Nicke! Behöver du hjälp med något? Åh, de här! Varsågod! Simfötterna såg ut som grodfötter.
vänta! Du kan inte springa i var... Det var inget. Ja, du har doppat dig i alla fall. Vill du låna den här med? Simfötterna hjälpte Nicke att simma fortare så att han hann ikapp grodorna. Det hjälpte också att grodorna aldrig hade sett en groda som var så stor och hårig förut. Nu lät till och med hans badkar som ett sköldpaddshem. Det kanske inte räckte med sand, sniglar och grodor. Nicke tog hem så mycket gröna saker från sjön som man kunde hitta. En del saker var riktigt slämmiga. Han hade till och med fångat en fisk. Det måste väl ändå sköldpaddor gilla. Varför räckte det inte med sand och sniglar och grodor och näckrosor och slämmiga saker och en fisk? Det enda som fanns kvar i sjön som inte Nicke hade sitt badkar var Herr Kvist. En apa kanske aldrig kunde göra en sköldpadda nöjd. Han kanske borde lämna den i fred. Så Nicke bestämde sig för att fortsätta med det han höll på med från början. Leta efter Bills frisbee som hade sjunkit. Men förutom den borttappade leksaken upptäckte han något annat. Och han upptäckte att de kunde hålla andan mycket, mycket länge. Mycket längre än en apa. Ah, vilken dag. Jag längtar efter en lång avkopplande stund i badkar. Nä! Vem är du? Nicke, var det verkligen så länge sedan jag städade badkaret eller har du gjort det här? Okej, nu är alla tillbaka i sina hem. Jag hoppas du har lärt dig att det behövs mer än ett smutsigt badkar för att skapa ett lyckligt hem. När Nicke tänkte tillbaka förstod han att även om det skulle vara kul att ha maskar som bodde under hans säng så skulle de vara lyckligare i sitt eget hem, jorden. Men det var spännande att tänka på att nya vänner kunde dyka upp när som helst, till och med hans egen trädgård. Ja, till och med under den. Plötsligt kom han på precis hur. Jag tror att det kommer bli ännu kallare imorgon. Tyvärr. Men du kan i alla fall ha varma drömmar.
Godnatt. Kallare imorgon. Nicky kunde knappt vänta. Glöm inte att ta på dig mössan. Nickes experiment hade fungerat. Nicke hade gjort ett helt bowlingsätt. Äntligen hade han kul. Då gjorde hoppsan något oväntat. Först tänkte Nicke att ekorrar nog inte gillar bowling. Men hoppsan ville bara komma åt sina frusna nötter. Nicke och hoppsan spelade nöthockey till solen gick ner. Sen gjorde Nicke i ordning för nästa dag. Nästa morgon hade Nicke bråttom ut. Du behöver nog ingen mössa och halsduk. Det är varmare idag. Det var en härlig dag. Nu visste han ju att det kunde vara kul på vintern. Det var bara det att idag var det inte tillräckligt kallt för att saker skulle frysa till is. Han tänkte på allt jobb han hade lagt ner för att uppfinna roliga saker, helt i onödan. Vinter. Det var som en berg- och dalbana med en massa blä. Har du redan börjat? De sa att det skulle snöa jättemycket i natt. Vilken tur att jag köpte en ny snöskyffel. Hans experiment hade inte varit i onödan i alla fall. Tack vare dem hade han haft kul under den tråkiga vintern innan första snön kom. Nicke, det snöar in i huset. Ja, vintern är som en berg- och dalbana. Och apor älskar berg- och dalbanor. Kan du upprepa det där? Vad säger han? Nummer 7? Nummer 8? Var det någon som uppfattar det där? Ja, jag förstår inte vad han säger, men jag litar på honom. Tågmästare, nu har vi kommit till oordning igen. Mm.
Jo, tågmästaren. Du sa väl att jag skulle backa en rur? För en smart liten apa var det till och med lättare med riktiga tåg än med leksakståg. Allt han behövde göra var att flytta tåg nummer 5 så att det kom först. Nicky var en duktig tågmästare. 5:an var flyttad så att den låg först. Och sen kom 8, 7, 9 och 6. Nu var det 6, 7, 9, 8 och 5. Nu var det 7, 5, 6, 8, 9. 6, 9, 7, 5, 8. 5, 6, 8, 9, 7. 7, 5, 6, 8, 9. 5, 6, 8, 9, 7. 8, 7, 9, 5, 6. 5, 6, 5, 7, 6, 8, 9. Och sen 356. Är det jag som har fel? Alltså, jag tyckte det lät som en apa. Det var inte längre lika lätt som i leksakståget. Nicke behövde hjälp. Flint var precis utanför och jämförde marmeladsmörgåsar, men han visste inte att en liten apa behövde honom. Nicky fattade inte varför den där varningsklockan inte ringde. Titta, om hela smörgåsen är likadan så måste ju halvorna vara det också, visst? Tack för att du vaktade åt mig, Nicke. Jag tar över nu. Wow! Helt galen tågresa. Du skulle inte tro mig, Nicke. Nicke ville fortfarande bli tågmästare, men bara hemma hos sig själv där han kunde äta en hel smörgås. När man delade smörgåsar i 2 halvor blev det bara problem. När man sitter hundvakt får man minsann inte sitta eller träna fotboll. Han hade sett till att Charlie inte kunde smita under eller genom grinden. Nu måste han hindra henne från att smita genom fönstret. Det här metallskrivbordet var lagom tungt. Här kunde han binda fast Charlie. Det verkade som Nicky måste sitta ner hela tiden och passa hunden. För så fort han trodde att han hade säkrat alla flyktvägar så lyckades Charlie fly i alla fall. Han behövde inte passa henne om han hörde exakt var hon var. Nu kan han träna i lugn och ro. Ha ha ha.
Nicke förstod att en proffsig fotbollsspelare måste lära sig att inte bry sig om ljud som muande hundar. Nu hade Nicke verkligen tappat bort Charlie. Han hörde inte ens muandet längre. Är det din hund? Hon tappade sin muare. Hon är den bästa fotbollsspelaren jag någonsin sett. Med fyra ben. Nicke trodde inte ens att Charlie tyckte om att spela fotboll. Han behövde inget koppel eller någon grind för att hindra Charlie från att rymma. Charlie ville inte alls smita iväg. Hon letade bara efter någon som ville spela fotboll med henne. Vilken tur att jag kom tillbaka just nu. Grinden är öppen. Vilken tur att Charlie inte märkte det. Hon är väldigt vild. Lite då och då smiter hon iväg. Vi ska gå till parken, Nicke. Vill du följa med? Wow! Om du inte hinner med, leta efter oss i parken! Nicke skulle få mycket fotbollsträning nu. Charlie var den bästa träningskompisen han kunde ha. Om det inte var för allt kladdigt hunddräggel på bollen. Måste Nicke måla dit en lila klick. Men han hade ingen lila färg. Kom och titta här, Glas. Herr Sobel och herr Glas var precis ovanför Nicke. Han var orolig att de skulle titta ner och se målningen. Ah, vi kan också använda oss av sån här belysning så att tavlan syns ordentligt. Toppen, så gör vi. Det är en sak till som jag tycker ni ska ha. Den är i ugnen. Har ni konstnärsmaterial i ugnen? Nej, jag har bakat en morotskaka. Jag tar en bit och sen åker jag och hänger upp min unika tavla. Nicke måste hinna måla tavlan lika snabbt som det tar för en miljonär att äta en bit morotskaka. Blått var den färg som Nicke hade som var mest lik lila. Men det blev fel. När Nicke såg hur Charlie hade kladdat ihop färgerna så kom han ihåg hur Sue Burm hade blandat färger för att få en ny färg. Charlie hade inte blandat färgerna till lila, men hon hade blandat till svart.
Nicky måste komma på vilka färger han skulle blanda ihop för att få lila. Vitt gjorde att färgerna blev ljusare. Nicky hoppades att han skulle hinna till glashuset före herr Glas. Hej, Nicky. Hörru, det där är min unika tavla och en till som är precis likadan. Det finns två. Och det är inte så unikt. Det kan inte finnas två. Alla Soberms tavlor är olika. Och varför är den inte i min entré där jag lämnade den? Apap! De är nästan identiska, men den här har inte Soberms nosavtryck. Den trasiga tavlan är originalet. Apa! Stopp ett tag! Nicky, gjorde du den här kopian för att den andra gick sönder? Den är ju helt perfekt. Du är en duktig konstnär, Nicky. Vänta. En målande apa. En målande elefant. Tänker du på samma sak som jag gör? Självklart inte. För det som jag tänker på är unikt. Säg mig var annars i hela världen kan man hitta en elefant och en apa som målar i en entré. Ja, jag skulle nog säga att din entré är unik. Ja, exakt! Och vet du vad det bästa är? De tar betalt i jordnötter! Nu var Hundis stökig igen. Det där behövde han ha en bild på. Det kanske var hundmaten som gjorde Hundis stökig. Det finns bara ett sätt att ta reda på det. Nicky kände ingen skillnad, så det var nog inte maten. Hundis var vildare än någonsin. Och nu vill han ut och leka igen. Låtsades Hundis att han låg och sov. Eller var han på annat humör nu igen? Nicky ville verkligen leka, men först måste han lösa mysteriet med Hundis. Nu började det bli riktigt konstigt. Hundis kanske var sjuk. Nej, hans nos var kall. Nicky sorterade sina foton i två högar. Lugna, vanliga Hundis och livliga, ovanliga Hundis. Han visste inte riktigt vad han skulle leta efter. Men då upptäckte han plötsligt något. Vanliga Hundis hade ett brunt halsband, men livliga Hundis hade ett rött halsband.
Charlie var rätt så livlig. Och hon hade också ett rött halsband. Nu fattade Nicke hur det låg till. Röda halsband gjorde att en hund blev livligare och lekfullare. För att testa sin teori satte Nicke på sig en röd slips. Han kände ingen skillnad. Och han kunde inte hoppa högre. Det kanske bara fungerar på hundar. Hundis tyckte verkligen att han såg snygg ut idag. Det här förklarade allting. Hundis hade betett sig som två olika hundar för att han var två olika hundar. Hundis! Nicke? Daxi! Jag har dig! Jag tar henne, min stackars lilla Daxi. Kom till Matte. Det här är min syster, Dorothy. Daxi försöker alltid smita. Wow, om jag inte sett det med mina egna ögon hade jag trott att det var hundi som stökade till. Ja, jag vet. Mitt jobb är att trycka på den här knappen och släppa in dig igen. Och glöm nu inte bort, var nu en snäll liten apastronaut. Det finns inget en apa tycker är så roligt som en rymdpromenad. Stadsungen är verkligen överallt. Nicke visste vad han skulle göra först. Dra loss muttrarna med skruvdragaren. Varför snurrade den inte? Han kunde regeln. Vänster, dra loss. Höger, dra fast. Han var inte den första apan som blandade ihop dra loss och dra fast. Bara den första rymdapan. Nämnde jag att Nicke bara har andningsluft som räcker i 2 minuter? Ja, det gjorde du nu. Nicke, du måste avsluta uppdraget. Omedelbart. Jag menar, avsluta jobbet, vänd sedan tillbaka till rymdskeppet det snabbaste du kan. Att sätta tillbaka nya batterier var verkligen lätt. Men plötsligt blev det svårt. Han kanske måste sätta rätt batterier på rätt ställe.
Det sista hålet hade en alldeles felaktig form. Nicke, du måste vända tillbaka nu. Nicke? Jag går ut och hämtar honom. Det kan du inte. Du har ingen lina. Oh boy. Det var visst inget fel på formen i alla fall. Nu måste han göra en dra fast igen. Nicke, du har bara luft kvar i 5 sekunder. Det var droppen. Nu går jag ut! Nej! Du svävar bort i rymden! Teleskopövervakningen fungerar igen. Bra jobbat, pojkar. Nu kommer ni hem igen. Ja, det var inte 2 minuter. Det var 1 timme och 2 minuter. Mitt misstag. Så det var det man använde tången till. Han behövde något som höll upp väggen medan han spikade fast den. En vägg kvar. Men Nicke hade inga spikar kvar. Och den enda träskivan han hade kvar var den som han inte orkade lyfta upp. Som tur var hade fru Brolin sagt att han kunde ta precis vilken planka han ville. Herr Kvist var inte på bryggan längre, men Nicke hade sett hur han gjorde när han drog ut spiken. Nicke tyckte inte att en trädkoja behövde ha ett trätak, speciellt inte när han hade slut på träplankor. Så, vad gillar ni ert nya... Då var det fixat. Stabil som är... Du kanske borde ha använt spikar. Ja, oh, jag dör snart av nyfikenhet. Får jag titta nu? Vad är det? Är det ett hus? Ja, jag menar, det är ju ett hus. Du har ju byggt en egen träkoja. Wow! Jag är mycket imponerad. Men var har du fått alla plankor och spikar? Nicke! Har du tagit kycklingarnas vägg? Nicke! Har du tagit spikar från min brygga? Därför att, titta, jag är våt. Jag är säker på att det var ett misstag. Han kommer att lämna tillbaka allt. Nicke? Innan han ens fick en chans att skriva en enda husregel var han tvungen att riva sin trädkoja. Vänta!
Jag sa ju att du kunde ta vilka spikar du ville. Jag kunde ha varit lite tydligare. Och jag kan göra en ny vägg. Det ser ut som den där ska vara där. Nu hade Nicke äntligen ett hus där han bestämde husreglerna. Regel nummer 1, du ska måla och rita på väggarna. Och regel nummer 2, smöra alltid dina majskolvar med fötterna. Oh, det här var inte lätt. Husregler, jag vet. Okej. Nicke, just nu är det viktigaste att stoppa den här ballongen. Kanske de där sandsäckarna är ballongens ankare. Försöker, men jag vill inte att sandsäckarna ska förstöra min båt. Hej, klient. Du får inte parkera här. Last zone. Släpp inte ner någonting mer. Det gör oss bara lättare så vi åker högre upp. Vi behöver bli så tunga så att vi åker ner. Konstapel Wint, min apa svävar där uppe tillsammans med grannpojken. Hoppa upp. Det är lugnt. Jag ska ta oss ner. Håll dig bara lugn! Okej! De är där framme! Försiktigt! Nash! Vi försöker igen! Jag har den! Wow! Hjälp! Ja, lycka till då! Jag har dig, Nicke! Det där ser inte ut att vara ett speciellt säkert sätt att flyga luftballong. Jag vet, Bill, jag vet. Men oroa er inte. Jag ska hjälpa er att... Så blir det när man inte följer flygreglerna. Vinden blir kraftigare. Det ser man på flaggan där nere. Det kunde varit värre. Det blåser åtminstone inte mot havet. Åh nej! Vinden vänder! Det blåser mot havet! Förstår du vad det betyder? Nå, visst fiskmåsar, men också att vi kommer att sväva över havet och jag vet inte, jag ska hindra det. Vi kommer förmodligen att landa i något land där jag inte förstår språket och inte gillar maten. Jag vill åka hem! Tänk om jag kunde vara lika cool när det är panik som ni stadsungar. Va? Vad är det? Vad är det? Hörru, dra i handtaget. Du öppnar ventilen så jag kan flyga ut där uppe. Men, det sjunker. Ventilen, den släpper ut varmluften. Det är så man får ner en luftballong. Nicke, du räddade oss. Åh nej, vinden tog tag i oss. Vi kommer att landa i havet. Jag har dig, Nicke. Ja! Det finns ett bra
bra sätt att oroa sig utan att få panik. Min kamera! Åh, jag glömde att ta bilder. Det där är ju en bra bild. Nicke! Du har tagit jättebra bilder. Om det inte var jag och det inte var du... Vem? Plötsligt kom han på precis hur. Jag tror att det kommer bli ännu kallare imorgon. Tyvärr. Men du kan i alla fall ha varma drömmar. Godnatt. Kallare imorgon? Nicke kunde knappt vänta. Glöm inte att ta på dig mössan! Nickes experiment hade fungerat. Nicke hade gjort ett helt bowlingsätt. Äntligen hade han kul. Då gjorde hoppsan något oväntat. Först tänkte Nicke att ekorrar nog inte gillar bowling. Men hoppsan ville bara komma åt sina frusna nötter. Nicke och hoppsan spelade nöthockey till solen gick ner. Sen gjorde Nicke i ordning för nästa dag. Nästa morgon hade Nicke bråttom ut. Du behöver nog ingen mössa och halsduk. Det är varmare idag. Det var en härlig dag. Nu visste han ju att det kunde vara kul på vintern. Det var bara det att idag var det inte tillräckligt kallt för att saker skulle frysa till is. Han tänkte på allt jobb han hade lagt ner för att uppfinna roliga saker, helt i onödan. Vinter. Det var som en berg- och dalbana med en massa blä. Har du redan börjat? De sa att det skulle snöa jättemycket i natt. Vilken tur att jag köpte en ny snöskyffel.
Hans experiment hade inte varit i onödan i alla fall. Tack vare dem hade han haft kul under den tråkiga vintern innan första snön kom. Nicke, det snöar in i huset. Ja, vintern är som en berg- och dalbana. Och apor älskar berg- och dalbanor. Nicke sprang för att berätta för mannen med den gula hatten. Men då kom han plötsligt på att han hade glömt en sak. Nicke, vad är det? Någon glömde den här isen. Oj. Nicke, tog vi med oss en skunk hem i korgen? Vi måste fånga den utan att skrämma den. Annars... Ja, du vet. Åh, det får absolut inte hända. Dela upp er! Fånga den där skunken! Skunken blev väldigt förvirrad när han vaknade upp på ett sånt här konstigt ställe. Men nu ville han ha frukost. Nej, stanna! Du är ju fångad! Åh, nej. Stopp! Jag organiserar bara en hisstur till alla våningsplanen för att minska risken att skrämma skunken. Skunken? Shh! Skrik inte så där! Visst, förlåt. När skunken har ätit färdigt så finns det bara en väg för den att gå. Kusten är skunkklar. Okej, då åker vi ner. Vänta på mig. Skräm den inte. Där är Herman. Han är en tam skunk. Han är luktfri. Ah. Oh, så det är den skunken som Nicke har sett. Ja, vänta tills Nicke får höra att vi har oroat oss i onödan. Nickes plan hade fungerat. Om några sekunder skulle den där skunken vara fångad genom en apas listiga plan. Nicke, det var inte en vild skunk du såg. Det var det visst. Nu får ingen röra sig. Den, jag menar, hon är glad. Så länge ingenting skrämmer henne så ska det gå bra. Ja, då var det slut på lugna jazztimmen. Och nu kommer några pampiga klassiker. Åh, nej! Ah!
Ja. Allt han behövde göra var att vänta här tills sopbilen kom. Tjenare, Nicke! Soporna? De var borta, de gjort dem hämtat. Du tror jag glömma ställa dem ut? Nej, de hämtar flaskor och papper till återvinning imorgon. De ska till återvinningscentral. Soporna, de direkt åka till soptippen där man slänger allting. Nu visste han var han skulle hitta sopbilen. Ja, det här är min sista runda, Nicke. Så skynda dig hem nu bara. Nicke var äntligen framme vid soptippen, där alla stadens sopbilar tippade sina sopor. Att hitta en gul hatt bland alla de här soporna, det var ju helt omöjligt. Utan min gula hatt är jag inte jag! Men Nicke vill inte höra talas om att något var omöjligt. Jag hittade den i min sopbil. Vem slänger bort en sån här jättefin hatt? Jag har önskat mig en sån här hatt sen jag såg en man med en apa som hade en sån. Är det därför du har anställt en apa? Mm. Stopp! Du förstör ordningen bland mina sopor! Jag tror han letar efter hatten. Nicke, du skulle ju slänga alla soporna i soptunnan. Tänk om jag hade slängt den här, va? Hur förskräckligt skulle inte det ha varit? Vänta, okej, det vill säga så här. Eller så här? Nej, så här! Nicke, gör inte så här! Nicke gjorde sitt bästa för att locka mannen till sitt vackraste leende. Åh, jösses! Nicke tyckte det var ett perfekt foto. Hatten såg jättesnygg ut. Vad Nicke verkligen behövde för att testa klotet var en jämn och platt yta. En jämn, platt och hård yta. Du, va? Verkar som att det är Oskar på gång. Nicke!
Nicke, vad var det där för ett högt ljud? Åh, Nicke, nej. Jag hörde det där ända upp till badrummet. Det är okej. Jag vill bara inte smutsa ner dem innan matchen. Oh, det är dags. Jag måste skynda mig innan jag blir sen. Är alla med? Nicke kunde knappt vänta tills mannen öppnade bagen och såg sitt polerade klot. Klotet låg kvar i huset. Okej. Bowlingbana, här kommer vi! Nicke måste få det där bowlingklotet till bowlinghallen och det är fort. Men hur? Då såg plötsligt Nicke. Vägen var som en enda stor bowlingbana med rännor. Bowlingklotet var bra på att rulla ner för backar. Och om det var en sak som Nicke var bra på, så var det att rulla klot i rännor. Boy, han gjorde verkligen en riktig rivstart idag. Han kastade iväg klotet så snabbt så jag såg inte ens han tog sats. Nej, men alltså, vet du hur det här gick till? Och så gick det till när Nicke först kastade ett klot i rännan och till sist fick sin första strack. Var var han? De här sakerna kände han inte igen. Vad skulle man ha dem till? Vad är det för ljud? Det låter som en vattenslang. En vattenslang! Nicke, satte du på vattnet? Hade han tappat bort Charlie? Han kunde inte känna någon hundpäls. Och han kunde inte höra henne. Aha, nu kände han lukten av blöt hund. Hon måste vara i närheten.
Varför har vi aldrig normala besökare här? Nu gömde hon sig igen. Men Nicke visste hur man hittade en tyst och blöt hund. Päls. Han hade hittat Charlie. Men det luktade inte blöt hund. Och den här hunden var alldeles för liten för att vara Charlie. Den här hunden var en katt. En underbar doft och en katt. Då visste han precis var han var. På Pischettis restaurang med katten Gnocchi. Ett ställe med god mat var precis ett sånt ställe där Charlie ville vara. Åh nej! Vad har du gjort? Min pasta! Vet du, alltid när jag hör upprörda skrik och oväsen tror jag det beror på Nicke. Men han är ju på kalas. Sprang en svart hund och en apa med ögonbindel förbi här. Hur kan alla i stan ha sett dem när inte jag kan hitta dem? Här var det inte en massa oväsen. Och det fanns en gräsmatta. Fastän han hade ögonbindel visste han att han var i parken. Och han kände lukten av blöt hund på nära håll. Nicke luktade och kände sig fram och hittade till sist något som kändes som Charlie. Och när han hörde henne skälla så visste han att det var Charlie. Jag har letat överallt, men jag kan inte hitta Nicke och Charlie. Har du letat där? Ta bara ett varv den här gången, är du snäll, okej? Den här gången var det inte bara bollträet som Nicke använde. Han lyssnade på ljud. Han kände sig fram. Och han luktade sig fram. Bra, Nicke! Och allt det där har jag lärt honom. Nicke hade använt alla sina sinnen, utom ett, för att hitta pinjatan. Och det var att smaka.